Inga av 36-åringens tidigare livshotande skador märktes utåt när rättegången mot honom inleddes i säkerhetssalen i Västmanlands tingsrätt idag. Han hade svårt att svara på flera av åklagarens frågor, ryckte ibland på axlarna och skrattade vid några tillfällen. Han förhördes om vad som hände på IKEA i Västerås den 10 augusti och om varför han högg ihjäl för honom två helt okända slumpvis utvalda personer. En rättsläkare på plats i tingsrätten vittnade om att 36-åringens hugg var våldsamma, offren avled snabbt. Andra vittnen på plats berättade om fruktansvärda scener och i frågan om vad som hänt i parterna är målet i stort överens om. Men när det gäller hur dådet ska rubriceras går åsikterna isär. När jag avgav inställningen så erkänner han att han har gjort sig skyldig till grov misshandel och grovt vållande till annans död. Men genom mig så har han bestritt ansvar för mord. På fredag håller försvaret och åklagarsidan sina slutpläderingar. Idag avslutades förhandlingarna med att 36-åringen vinkade innan han lämnade salen.